Nu när vintern är som kallast kan livet kännas hårt. Solbrännan är sedan länge borta. Slasket täcker allt och dansa pausa känns inte lika svängigt som i somras. Men även i det mörkaste mörkret finns ett ljus i slutet på tunneln. En 56-årig tradition, lika självklar som luften vi andas. Det goda mot onda. Gryffindor mot Slytherin. Kexchoklad mot grönmögelost. Ljusstämning mot Grinchen. Katedralskolan mot Skrapan. Orgot. Audio.